De vanligaste skador en hund kan få under sommaren är allt ifrån skärsår till kanske en diarré. Eller så är det kanske en manet man äter när det är saltvattensmiljö. Eller ett getingstick, eller om man har riktig otur så kan det vara en huggorm. Katten däremot är lite klokare så den undviker huggormen, men åker oftast i slagsmål. Och det får vi träffa på en och annan. För de här djuren som bor på en camping, de är inte vana att träffa varandra. De bor i olika miljöer. Och nu kanske de får en mötesplats som de inte är helt vana vid. Och då kan det uppstå lite diskussioner om vem som ska bo var.